Marie heter jag. Nej. Nu var det alltså ett år sedan sen jag blev omgjord igår kväll. Det var så fantastiskt, förstår ni, med de här stylisterna alltså. Kunde alltså veta mer om mig än vad jag någonsin har vetat om mig själv. Så väldigt hög midja. Så tänkte jag så här, när utseendet hade fått en sån skjuts. Nej, tänkte jag, nu måste själen hänga med också. Gick jag och köpte mig en bok. Att välja glädje och Kai Pollack. Du är inget offer under omständigheterna, Marie. Då tänker jag så här, visst, jag hittar ingen att leva med, men jag har nu förstått att det är mitt eget fel. Det ger en enorm källa till glädje där. Så tänker jag säga att alla dumma människor som jag möter, ja, de har Kai skickat ut för att jag ska öva mig. Oj. Var tvungen att svälja lite. Sen har jag två projekt här i år. Det ena är våga vara lite mera crazy. Då tänker jag så här, nu när det blir vinter, när det kommer att komma så där mycket snö, nu ska jag inte gå och köpa mig någon vintermössa i år, utan nu ska jag köpa mig en keps. Då tänker alla, här händer det grejer. Sen har jag också anmält mig i en kurs i didridå. Spela lite för er, va? Oh.